Berättelse från hembygdsfesterna i Odensjö. 1959, det dödsföraktande motorcykelhoppet. Det var ju Mats och jag som riggade till en gammal 125 kubikare. Det var ju en gammal motorcykel som varit med om en hel del om. Och hans önskan var att han skulle få köra ut i sjön och sänka den här cykeln. Ju. Vi gjorde i ordning från bryggan och ut i en liksom trampolin. Ju. Han skulle köra upp och sen rakt ut. Ju. Vi hade en gammal cykel där hemma, motorcykel som var skrotad eller avställd. Det var inte mer motorn gått om ramen. Den skulle ju Mats köra i sjön. Och hade ju aldrig provat innan, för det var ju ingen som visste hur det fungerade. Nej, det var det väl ändå att inspektera den där ställningen vi gjort på bryggan. Hon var väl väldigt tveksam till om vi skulle få köra, men... Nej, det var ju poliskommissarie eller någon inspektör och var chef för att här ute i denna distriktet. Men han blev ju omringad utav alla ju, och det var en väldig diskussion. Han ville stoppa det. Men och Mats han sa ju bara att jag ska köra så. Han vände ryggen bara och försvinner. Han skulle ju köra i sjön bara. Han fick blunda. Och det tyckte vi var roligt bara för att han var ju skräck i hela kommunen. Niding. Niding heter han. Niding. Sen kom ju Mats mot Tyskland. Han gick ju och startade på igång. Det gick inte fort, men han puttlade på i alla fall. Nej, vi fick ju upp bra fart på han så att alltså han blev byggt upp en liten ramp så att han flög ut snyggt. Mats startade upp det och dunder och brak och rakt ut i sjön och blev bara ett blask. Och efter stund så kom ju Mats upp. Men cykeln kom ju inte upp för en dag efter.